Yung sa house. May question dyan! Come on! Ano dyan? They have charger for them. Oh, then the next.
the magic. Yeah, rock. It's like a panda. They were rock out. They come back. They were rock out. Ja, jag vet inte. Det var väldigt långt där. Kan man rulla upp i den gamla maten? Ja, ska vi se vad det är för att jag har tagit. Det andra är också mål. Ja, du är pappa. Jag har hållit. Ah, okej. Jag har samman med mamma i sin fina. Sen ja. Vad är det tjocka det? Men Rating. Huh? It's not the one that I. It's not for me though. Podcast. Podcast. Extra small. Hallelujah! You have many potential for it. For many is the Santa Claus. Podcast. Ja, det är Carol. This is the one that I'm waiting for you. Back there.